ett ansikte. Jag tänkte bara lugna så i solen. Tack. Om man sitter in sig på solen så kommer man sitta där automatiskt med. Ja, jo, men alltså, när den zoomar in sig på de här olika, va? Om det är så långt i sig så här. Zoomar den in sig på någonting bakom. Jag vet inte om man ska ställa in på något annat om Niclas. Vi kan titta på det.
Thank you.